Välkommen till Rosenborg. Tack så mycket. Hur är det att vara på plats? Det är otroligt skönt. Riktigt skönt. Vad är första intrycket ditt? Du kom ju här ja, för någon timme sedan och har varit på medicinsk. Mm. Vad är första intrycket ditt? Proffsigt och väldigt varmt välkomnande människor. Ja. Vilka förväntningar har du nog till någon som har kommit hit till Rosenborg? Förväntningar? Men jag förväntar mig en väldig proffsighet, vilket ni har visat. Och förväntningar. Ta det lite som det kommer och vill bara dra igång med träning och träffa spelare och allting och coacher. Vilka målsättningar har du för ditt uppehåll här i Rosenborg då? Personligt eller jag vill spela så mycket som möjligt. Spela så mycket kamper och få så mycket speltid som möjligt och utvecklas som spelare. Vad med på lagets vägnar? Nej, men det är att vinna. Finns inget annat. Och så är du här i Rosenborg. Mm. Det är höga krav. Fansen är vant med att vinna. Hur ser du på den biten att du kommer till en klubb som ja, där kraven är väldigt höga? Det känns som att det är någonting som jag har saknat i tidigare klubbar. Och ja, det är en extra morot. Vad tänker du om Åge Hareide, en tränare? Du sa till mig för vi startade här att du känner Jonathan Augustinsson litt, litt Dino. Åge, regner med, du har hørt om hva betyr det at han er trener for ditt valg på å komme hit? Nej, men vi pratade lite innan och vi hade ett väldigt bra samtal och saker som han vill utveckla och förbättra här och jag tror det passar mig väldigt bra faktiskt. Så må du så vi blir lite bättre känt med först som fotbollsspelare för vi skönnar att du har ju spelat på bägge sidan på backsidan. Fortell lite om det. Jag är högerback. Jag vet inte om man säger så på norska, jo. Men jag är högerback. Har fått spela en hel del till vänster. Varför har det blivit så? Nej, men brist på vänsterbackar och att jag kan använda min vänsterfot. Så du vill säga att en av dina styrkor är att du är väldigt god tvåfotarspelare? Ja, väldigt god. Jag kan använda vänsterfoten också, men jag tycker att jag har en bra högerfot. 18 januari så ska laget mötas här klockan 7 på morgonen. Det ska tränas tufft i någon vecka. Har vi skönt. 3 träningar om dagen. Vad tänker du om det? Jag älskar det. Jag älskar det. Jag har känt att jag får köra en hel del träning vid sidan av lagträningen i Häcken. För jag har känt att jag vill träna mer. Och jag älskar att träna, jag älskar att spela fotboll. Så att jag bara älskar det. Det kan vara optimistiskt att tro att vi ska få fylla Lerkendal här till seriestart. Men kanske till hösten så kan du få uppleva 21 000 ute på tribunen. Det hade varit något.